Spånga kyrkogård den 6 juni år 2015. Här är min fars grav, Stojan Milkovic, född den 22 mars 1939, bortgången 18 oktober 2002. Det blir 63 år det. Blev han. Och det var för 13 år sedan. Var det? Ja, 13 år sedan. Ja, han har i alla fall en fågel som sjunger vackra sånger för honom. Det kanske är farsan himself återfödd till en fågel. Om man tror på återfödelse. Jag vet inte. Men det är en tilltalande tanke. Idag är det också Sveriges nationaldag. Spånga kyrkan. Så här ser det ut. Inte så mycket folk här idag. Nästan inga alls. Lite andra gravar. Och farsan fick två gula rosor. Planterade nyss här. Fast han var inte så jätteförtjust i blommor sådär, men... Och det här trädet är sån här vildäpplen, små äpplen, sura och goda. I alla fall, jag har inte provsmakat dem än, men det här trädet var nästan ingenting alls här för 12-13 år sedan. Oj, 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 det var en svängig fågelsång. Ja, men... Oj, helt otroligt. Ja, i alla fall, nu går livet vidare. Klart slut, inspelat den 6 juni 2015 av Gagarin på Spånga kyrkogård. Klart slut.